Hej guys och riktigt varmt välkomna till en ny video. För inte alls länge sedan så la jag upp en video som hette Hur smart är min hund? Där vi testade Bells intelligens i form av aktiveringsleksaker. Och om jag inte minns helt fel så klarade hon allting galant. Det var nog inte en enda godisbit som hon inte fick tag på. Och roligast av allt var att ni verkade uppskatta den här videon jättemycket. Så jag har styrt och ställt så att vi kan göra en del två nu. I förra videon var samtliga aktiveringsleksaker i nivå 1. Vilket kändes tryggt för mig. Det var liksom den enklaste nivån. Det som finns är nivå 1, nivå 3. 1 är lättast, 3 är svårast. Men för att krydda till det lite så kommer såklart alla aktiveringsleksaker i denna video vara i nivå 2. Så att vi får se hur Belle klarar det denna gång. Denna video är precis som den förra i samarbete med tinybuddy.se. Så det betyder ju att allt roligt ni ser i denna video finns hos tinybuddy.se. Men jag tycker, ska vi börja med att kika på vad vi har för leksaker att experimentera med. Så här ser den första leksaken ut i sin förpackning och såklart ska vi öppna upp och se vad det är för något. Den här ser faktiskt inte ut att vara helt omöjlig. De är lite lättare. Du lyfter och gömmer godset här under. Sen är det ju liksom ett hål så att de kommer känna lukten och bli väldigt sugna. Slå bort den med tassen, bita bort den. Det är liksom, den ska bara rakt upp. Det som jag tror kan bli lite svårare är de här röda. För att ja nej, det går inte tryggt att visa, men det är liksom ett lock som de troligtvis med nosen ska slå upp. Och i asken ligger en godis. Så att just de här tror jag kan bli lite klurigare. Men jag har hoppat uppe. Jag har faktiskt hoppat uppe för Bell. Det har blivit dags för oss att gömma godis i denna. Och jag känner att alltså 1, 2, 3, 4. Alltså 12 godisbitar från en leksak. Känns lite väl tycker jag. Jag tycker att vi tar de här två i mitten. Och gömmer godis i. Vet du vad, vi tar en sån. Och sen tar vi en snett mitt emot. Så att de två har godis i sig. Samt de två ska vi hämta Bell. Åh, lite nyvaken sträcka på sig. Kom igen. Ja, nu blir det spännande va? Hä? Så, knuffa bort dem där i mitten. Alltså vad duktig ändå som bara lyfte bort den. Hon fattade liksom att hon ska kolla där under. Nivå 2 kanske inte var din grej va? Duktig Bell. Duktig. Men hjärtat, du får ju ta godisen. Alltså den är i leksaken, inte i locket. Bell, ta godisen. Nej men hjärta, hon fattar ingenting. Ja där, vad duktig. Nej nej nej, hon har inte öppnat. Fan väl, du är en fucking legend. Alltså mamma är fett stolt. Fan vad duktig hon är. Nu är bara 2 godisar kvar hjärtat. Alltså grym. Du är bäst Bell, dig kan man fan lita på. Du skämmer inte ut mamma på YouTube. Gud, nu är det bara en godis kvar. Alltså, duktig Bell, du är bäst i världen. Alltså, åh, kom älskling, kom. Så här ser den andra leksaken ut i sin förpackning. Och självklart ska vi öppna upp även den. Om jag inte förstått fel så ska man liksom snurra på den här så att den liksom, så att den random hamnar lite huller om buller. Och sen stod det att om man vill göra det lite svårare så kan man liksom addera de här där de liksom får plats. Okej, nu gör jag som vanligt så. Så här då till exempel kommer hon få lyfta den, ta godisen,
Och sen kan hon liksom leta sig runt den här. Alltså att den här kan bli lite klurig, tror jag. På varsin sida här gömmer vi en godis så. Som vi då täcker med de här. Sen kommer jag vrida denna. Samt gömma en godis där. Nej men fel håll hjärtat. Försöker det smita? Duktig älskling! Och nu måste du snurra på den. Ja, där kommer den fram. Kolla. Alltså fan, du är så jävla grym din stjärna. Jag orkar inte. Där är den. Du måste lyfta på den vita hjärtat. Du är jättenära. Men legenden Bell, alltså vem fan är som dig Bell, jag orkar inte. Det är tur att hon inte fattar vad jag säger, för det hade kunnat uppfattas som fusk. Där kanske. Och där kanske. Och nu är det jättenära ju. Inte de där Bell, de är tomma. Mm. Och du är jättenära nu, ja du är så nära. Men legend, du klarar den också! Fan, jag orkar inte, du är så jäkla grym, Bell. Här har vi den tredje leksaken och inga konstigheter, vi ska öppna den också. Denna jäkel tror jag verkligen kan bli utmanande. Först och främst har vi två stycken hål här, där du gömmer godiset och sen täcker över dem med dessa. Precis som med de andra så är det hål så att hunden kommer ju känna att okej, här ligger det godis. Sen här kan bli lite klurigt för att under denna lucka ska du gömma godis. Okej, men hur ska hunden få upp denna platta lucka? Jo, sådär. Så att den här har jag faktiskt inte allt för mycket hopp för, just för att... Ja, vi får se hur det går. Det har blivit dags för den som, eller i alla fall just den här delen, tror jag kommer bli väldigt klurig. Hon har dock överraskat mig hittills. Det känns som att det mesta ändå gått så här. Relativt snabbt för henne. Nu har vi en varsin i dem. Ska vi ta en godis där och en godis där. 1, 2, 3, 4. Vänta, Bell. Det där gick ju superfort. Här är det några kvar nu. Fan vad hon ljuger, när hon... Bell, du måste skoja med mig, vad är du för genihund? Alltså jag, nej men jag, alltså I can't. Du är mamma så stolt. Måste du visa rumpan för kameran, Bell? Go Bell, go Bell, go. Nu är det nära. Där är en godis också ju. Legenden! Alltså fan Bell, driver du? Fan, det blir knappt en video, det går ju skitfort för allting. Där, den tog hon också, hon har klarat den. Alltså jag orkar inte. Detta, mina damer och herrar, alltså det här måste nog vara det svåraste vi har att leka med idag. Vi ska såklart öppna upp den så ska du få se ordentligt, men... Nej, jag vet inte. Den här ser faktiskt lite extra avancerad ut. Okej, här har vi den fjärde och sista aktiveringsleksaken. I dessa, vad säger man? Rör, kan man säga så. Här ska vi gömma godis. Sen ska Bell med hjälp av tassen eller nosen knuffa på den här. Tills godiset ramlar ut. Men, alltså jag är jättesvårt... Och se hur hon ska fatta att det är så hon ska göra. Men ska vi just på den första leksaken med Bell nu? Jag tror att är det någon som hon inte skulle klara, då är det ju absolut den här. Men vi fyller alla tre och sen tar vi stjärnan i familjen. Gud, vad intressant att se hur det här ska gå. Man ser på henne att hon har ingen aning vad hon ska ta sig till nu. Han har varit lite jobbigt va, du som var så duktig. Lite utmaning.
Vad ska jag nu? Ska du inte använda tassen? Ja, sådär. Alltså, vem är du? Är det Einstein Bell? Två kvar älskling, ska du inte klara dem också? Du behöver inte äta upp leksaken kanske. Kom igen då, Bell. Du var ju jätteduktig med första. Ja, den här var definitivt klurigare för henne. De andra kändes ganska så här självklara, det gick så fort. Fan, den var jättenära. Duktig älskling, du är bara en godis kvar nu. Men hjärtat, den ligger ju där framför dig. Ja, duktig, ha? Nu är det bara en kvar. Gud vad nära, den snurrade ju ett helt varv. Kom igen hjärtat, det är den i mitten. Du är en sån fucking kom älskling. Du är så duktig. Och du är så himla duktig, ha? Vet du vad, mamma är jättestolt över dig hjärta. Du är bäst. Precis som efter förra videon är jag världens stoltaste hundhägare. Bell är så jävla duktig. Jag tror jag nämnde det i förra videon också. När jag var hälsa på henne första gången hos uppfödaren. Jag kände ju direkt att den valpen vill jag ha. Jag satt i köket hos dem och väntade. Och sen gick de iväg för att hämta alla valpar. Och det var säkert 5-6 stycken valpar tror jag. Och det var så kul för att alla valpar gjorde i princip exakt samma sak. Höll sig borta från mig mestadels. Och gick och liksom sniffade, nosade runt i rummet. Medans Bell, hon vill inte göra något annat än att liksom hälsa på mig, lukta på mig, utforska mig och sen bara mysa i mitt knä. Så jag kände direkt att det är ingen hund som är blyg, det är ingen hund som är rädd för något. Och ja, intelligens fick hon också. Du är världens duktigaste älskling, vet du det? Puss. Jag är så stolt över dig, här. Tryck tummen upp på den här videon om ni vill att vi ska testa hur smart är min hund med nivå 3 leksaker. Nivå 1 klarade hon galant, nivå 2 lika så att vem vet hur det går med nivå 3. Tack så jättemycket för att ni har kollat på denna video. Vi syns på torsdag igen med en vlogg. Bye!